Yeah, let's do this. What up, Bona? Blue Steel, motherfucker. Är detta Foundry? Är det den där man fick den där hatten på? Ja, det är det. Foundry. Jag vill ha den där pilothatten. Hur mycket den var? Team Captain. Ja. Rätt mycket. Hur mycket? Den är till Medic. Den är till alla, va? Medic, Soldier och Heavy. Vad är det? En hatt. Ja, trekanter hastas hatt. Trevligt. Ja, det är snyggt, trekanter. Das ist nicht mein Hat. De borde göra typ hattar som är bubbleheads. Bubbleheads. Ja, såna jättestora som är roliga. Vad fan? Ich liebe dich und ich kenn nicht, dass du bist nicht und du bist einen kleinen Litten jetzt. Oh shit, man. Du liebst nicht mich, du liebst nicht. Weil du fort jetzt glotte, hung auf. Ja, älska dig. Aha, okay. Men det här får inte räcka till. Du är min man. Du är min man. Och jag vet du vill så gott du kan. Och varför har du memorerat den datorn? Det är en klassik. Han övar. Jag övar på sjukhet. Tills framtid. Nu när vi har kappat den här flaggen, vart banar vi då? Jag har inte kappat den. Har vi inte? Nope. Jo. Nope. Nej. Ni, nej. Ingen spanar här ju. Sitter du där? Jag slår igång mitt maskin. Wow. De är typ 10 soldiers. Vad spanar man nu då? Jag vet inte. Jag inte. Au! Åh, vad ont det gör. Hon skjuter mig med rakvist. Au! Sluta med den. Ja. Oh. Nej, är någon spajar mig? Wow. Spajar, spajar dig. Inte, inte mig, spajar dig. Inte mig. Jag skulle nog inte äta det, jag har nog för högt blodsocker. Jens, jag har för högt blodsocker. Av ägg. Ja. Hur det går? Hej Jens. Åh nej! Kan ni döda det av soldiers? Hur svar kan det vara? Det är jättestört om one-shotar mina turrets. Nej! Two-shotar. Åh nej. Jo. Nej, om de håller på att bygga så one-shotar de. Ja, men det är ju typ alla klasser. En scout. Jo.
Antistånd om. Det är bara spoilningar de har hållit på att byggas. Där är de! Nej, mitt vaktig var fake me. Fucking hell. Elliot, varför du det laget? Alla vi är i detta lag. Är alla ni i det laget? Visste du inte det? Nej. Okay. Alltså jag fick en poäng. Det gick ju skapligt. Jag får S.